Ja, jag följer. 1-3. Ser han. Kan jag hoppas. Ganska högt, men... Det här är perfekt, nu svänger vänster. Boosta lite här nu. Snyggt! Ja, det var inte mycket kvar av han. Vi sköt det mycket eller? Nej. Han fick smaka på allt. Ta ner lite på power. Han fick hela buffén så att säga. En under. Kontakt! Klockan ett lågt. Ja. Nej, ner med nosen. Han är framför oss. En som snurrar runt bakom oss också. Kan vara en 109 där. En 109. Gå på han höga. Jag följer dig. Nej, höga. Ja, jag hade en framför nosen lite lägre. Okej. Okay. Ja. Jag ser den uppe nu bara för han gick i moln här. Men det är kurs 180. Jag är med dig bakom. Ja. Ska vi se, svänga lite vänster här. Lägger vänsterkurva. Ska vi se om jag ser. Ah, ja. Det är flack till vänster här nere. Flack till vänster här nu, ska vi se. Han är här nere någonstans. Ja, du är det. Ja, han är här någonstans.